snurra ut. How about you other guys? Can you hear me? Så, då fick jag mina 17k. Fan, vad fräscht. Hur man gör det? Ska han mounta henne eller vadå? Eller ska nej, när jag skjuter ska... då ska han bara döda henne eller vadå? Exakt, då är det bara döda looten. Var ska man stå då? Vart brukar man komma mest tror jag? Ja, jag hade nog flygt upp och letat efter honom. Om han inte är där så tycker jag att det inte synd om mig, för det, han har en ganska lång span timer för mig. Ja, men den ska vara, jag såg han innan. Om det inte är någon som tar igen. Väldigt sällan. Annars får han ju tillbaka pengarna, alltså tills ja, han har spanat. Det är inga konstigheter liksom. Nej, han bör vara där någonstans. Han cirkulerar ju bara i en rundring liksom. Mm. Ja, så vi sprider ut och letar. Här har vi henne. Där är asnice. När deal goes through. Sådär, fint. And the wolf time is served. Själv blev jag precis bestilen på Rare som en jävla fit hunter alltså. One shot är skiten.